Så då har vi fått in en lite större traktor som vi ska ta och byta ett styrstag på, eller en PN eller vad det kallas för. Jag håller på och glappar, eller vad säger du Björn? Det är inte roligt när det glappar. Nej, eller någonting du är van vid. Det är inte mitt fel att du och så pass mycket så att det glappar. Ja, men vi kör på. Vi ska se om vi kan få loss det här styrstaget eller vad det kallas för. Vi får se. Sitter du gött nu Björn eller? Ja. Äntligen en riktig stor traktor. Ja. Men ingen Volvo. Nej men Valtar köpte ju Volvo. Så. Alltså. Ja, ja. Ja då får vi hoppas att du är nöjd idag. Klart. Det kunde ju ha lossat men... Ah, ja, det är bara att skära av dem då. Ja. Vad roligt. Det var så gött. Jag fick med hela muttern. Vi tar hammaren igen. Jag kan bara testa först och slå där en gång för att se vad detta är. Du såg ju. Jag får det på träna. För jag tog den första bästa. Starta traktorn och så juckar du lite i sidled för att se om det ändrar sig något. Nu tar du jackan innan du sätter dig inne va? Jo, ja, det gör jag precis ute. Ja, perfekt. Små, du driver bara försiktigt nu Björn. Det var knepigt, det ser inte ovanligt ut. Det ser helt rätt ut. Kan den verkligen ha slitit så mycket på den då? Ja, ja. Vi får se när vi sätter i den andra. Ja. Jag trodde att det skulle vara ganska ovanligt där i, men det såg inte ut så. Det såg helt okej ut. Man kanske får mäta upp och sånt där, men så fint brukar vi inte jobba. Det ska vara Fönix passform. Ja, nu ska vi lossa den innan. Den kanske är bra. Eller du räknar om varven om vi får loss den här. Kanske vi behöver nyckel där, Björn, 22 eller 24. Vänta lite, den lossade med en gång. Vi räknar varven. Du är med och kollar, Björn. 1, 2. Trettiofem och nästan ett halvt. Kommer du ihåg det? Ja. Jag ska peka lite utåt. Här är ju den nya. Nu får man se hur det passar i det. Så som det ser ut här så känns den här väldigt tjock. Den här känns väldigt kort. Det känns som att den skulle varit lite längre. Nu är den lite längre. Den påminner om din eller? Den är lång och smal. Den var inte lång, men den var smal. Lång och smal. Alltså. Det är din som är kort och smal. Ja, är det bra att ha med lite smågrus i där eller? Nej. Jag ska prinsa ut den lite. Hämta lite papper. Ja, men.
Nu är det så Björn att du går hämta tinnar. För de här ytorna här ska inte vara smörjade. Ja. Den här ska ju fluga fast där i. Så att det är bra om det är helt torrt. Så att det är olja i det. Ja, häll på. Så nu är det dags för en tursasup. Ja, nu ska vi nog pressa ner det lite mer. Hur vill du ha mer så? Nu börjar så. Jag ska ha mer där sen då. Du menar jag kan väl ändå stänga igen så att den inte står och luktar. Så då. Vi får se om det duger. Häll på lite till. Det är nog bra om det är väldigt torrt där i. Vi testar så. Ja. Så tar vi och trycker på denna 35 och nästan ett halvt varv. Ja. Ska vi ta en kopparpasta där? Ja, vi går in och hämtar. Den kanske är lite gött. Men här är inte för rolig om den inte går att få av på ett lätt sätt. Det är väldigt jobbigt då. Nu ska vi se, den lossar. Det verkar ha gått på. Där har vi stort sett en. Ja, det blir ju nästan. Ja, det får bli det. Hänger du med räkningen, Björn? Jag får lite tinner igen för nu har jag tagit på den där. Ska jag ta en ny papper? Ja, ta bara en ny här där. Då ska jag se vilket håll drog jag något nu då. Så gjorde jag. Det går inte att bli hjulet lite va? Starta takten igen. Ja, starta. Jag tror vi tar och lägger på. Vi ska se hur vi lägger på. Starta och så får vi se om den glappar nu då. Ja. Det kändes som det gjorde gött att få lägga på två brickor som är så pass stora så att den här pinnen kan åka ner lite. Så att den annars är motören emot den om man har för liten bricka. Ja. Ja, vad bra. Jag håller väl ett tag eller vad? Jag kan inte bara dra åt den lite till bara. Men det går. Här, det är bra. Så, då var vi färdiga med styrningen. Det verkar ju som att det funkade. Så det var ju gött idag, det håller väl ett tag till. Nästa gång är det nog kanske dags att byta det här hela spindelleden eller spindeln eller vad det kallas för. Ja. Vad tror du igen? Ja, det är nog dags för det verkar som att den äter upp styrlederna på den sidan. Ja, vi får se. Har vi tur så funkar det när vi la dit de större brickorna. Vi får se. Förutom det så har vi haft denna traktorn här förut och bytt kran på denna. Det var en kalfri kran som satt, om inte jag minns fel. Jag har inga direkta filmer på det. Det var några år sedan, nästan när Björn började 15-16. 16 var det nu. Så jag har bara lite kort som ni kan få se. Så de kommer här.
liten verktygslåda vi byggde för många år sedan också. Den verkar funka. Den är lite knappstoppad. Så det är lite stil på det. Men den har funkat bra. Han har kört här några gånger åt oss också. Så att... Ja, jag har nog inte så mycket mer att säga om den. Eller vad säger du, Björn? Nej, jag tror att vi har tagit med det vi ska ta med. Ja, vad bra. Du får ställa tillbaka den då så att den står på sin plats så länge tills han ska det. Ja. Äntligen en riktig traktor, Björn. Det är inte det enklaste att komma upp på. Nej, är det något som motar eller? Ja, det är... Jag tycker jag känner igen det där. Det är här den nere som är... Som tar emot. Vad sa du? Det är härhön där nere som tar emot. Ja, ja, ja. Så är det. Så är det ju som ni ser här. Den tycker man inte att se. Ja, perfekt. Här går ni mattan där sen. Sådär ja. Kanske inte den bästa packningen men... Nej, men det, till slut blir det rätt. Det är det huvudsaken. Men tack för att ni tittat. Ni får det. Ha det. Hej. Hej.